Men du, vad är det för bil? Det är en Ferrari F40 replika av en 88. Hela bilen är gjort själv då. Jag har gjort allt du ser i stort sett. Halloj! Hallå där! Välkommen tillbaka. Tack så mycket! Är du redo då för avsnitt 2? Ja, då kör vi. Får vi kolla lite på den igen. Här har vi den riktiga F40 då, som är den allra första bilen som gjordes. Så här står de i vindtunneln och testar den lite, sen är det när de kör den. Och den här bilen var den enda bil som hade 5 stycken hjälar. Den har 4 egentligen bilen, men den första hade 5. Och den här bilen, den stod på Ferraris museet länge sedan, var det en känd person som fick ta den. Och det här är ju ingen Ferrari F40. Nej, vi skulle vara lite tydliga med det där, för det är ju många som kanske tittar snett då, men det här är en F40 och den är byggd som jag vill ha den. Sen kanske det finns någon som tycker att det skulle ha gjort så och si, men jag har gjort den som jag vill ha den och den hyllning till en F40 liksom. Jag gillar den här bilen. Chassit är gjort en egen röra om då, och där vill jag behålla lite för mig själv, för att jag vill inte ge bort ett recept till någon annan. Jag kan visa någon bild på den, men inte mer. Så folk får fatta, vad kostar den F40 om du ska köpa den? Ja, de har sprungit iväg i pris som alla andra bilar idag, så jag vet inte. Du får nog ge en 10-13 mille för den. Men det har väl allihopa? Eller? Har inte Ja, alla 10-13 miljoner hemma? Det har ju alla bilmekaniker hemma, så det är inget konstigt. Nej, precis. Fälgar och däck och bromsar och sånt där? Ja, det har valt OZ Racing 18 tum. Jag hade, innan jag bytte bromsar, hade jag 17 tums fälgar som såg ut som originalet. Men de gick inte att ha när jag bytte bromsar. Så oken var för stor, eller? Ja, precis. Så då fick jag gå upp då, och då köpte jag de här OZ Racing splittfälgar, så det är 3-delade fälgar då, som jag satte på och gjorde om så de ser ut som centrumbult. För det är de egentligen inte. Men det har ju den här bilen, så att då gjorde jag om det. Så nu har jag centrumbult på dem då. Och det är de här fälgarna jag egentligen vill ha då, fast i 18 tum. Försöka att hitta ett par sådana sen framöver, man sparar ihop lite mer pengar. Det här är från en dragracingbil som jag köpte. Skivor, Wilwood och JFZ-ok då. Det är ju samma som Wilwood. Och det stora fyrkolsok då. Och skivan är 330 x 32 då, så de är ju rätt tjocka skivorna. Och sen är det egna nav, ihopbyggt med eget nav bakom också då. Och det har jag använt mig av A-armar som länkarmar både upp och ner. Sen har jag ju coilovers fram ställbara då. Bak har jag ju fasta ben istället då. Här är Porsche 928 bromsok då, och sen har jag Skoda RS Octavia aluminiumok här för handbromsen då. För att det är ingen handbroms på den annars, så att det åket går bra. De här skivorna är från Passat 2010 då. 317 mm eller någonting tror jag de var. Och 21 tjocka då, så att de varit bra bak tyckte jag på den här bilen. Ja, det är ett jäkla pysslan för att få ihop allting för att det ska passa vettigt och se bra ut och funka framförallt då. Så att det är mycket tid som läggs på vad ska man använda och hur ska man få ihop allting. Så som min drivaxel bak består av 3 stycken delar, 3 olika bilar för att få en drivaxel. Man bygger ju i tomma luften och så ska man bygga någonting. Det är svårt faktiskt. Men alla rutor, alltså du har gjort allting. Och det är inte glas utan det här är... Nej, det är 4 mm Lexan med splitterfilm i här. Så att de är som en riktig vindruta fast i form av plast då. Men har du skurit sånt där själv då? Ja, då får man skära med vinkelslipen och putsa sen med bandmaskin efter, så blir det bra. Det funkar jättebra faktiskt. Men med vinkelslip smälter det inte? Jo, gör det. Men därför får du kapa lite utanför, så får du slipa in sen till den linjen. Ja, smart. Och framrutan är likadan då, eller? Ja, den är likadan, och även originalet hade faktiskt en sån, den första modellen. Den hade plast med, sen tror jag den fick glas 92, jag är inte 100. Ja, motorn... Jag hade en Porsche 928 först, och den motorn passar inte så bra med växellådan, så det var lite problem. Så jag kastade ut den helt enkelt, och så tog jag den här Audi A8 V8 med 4,2 liters då. Jag jobbar vid Audi 17 år och känner motorn, och det är en bra motor. Så att tyckte jag, då tar jag en sån motor och sätter dit här i liksom. Eftersom man är lite hemma med den så kändes det mycket bättre, och sen väger den väldigt lite, aluminiummåttan. Så det var mycket bättre att passa ihop med växellåda och de här sakerna. Och sen byggde jag eget svänghjul och kopplingar till den, men det var skitbra faktiskt. Och vad hittade du den här motorn då? Jag köpte den med en baksmälld bil uppe i Stockholm faktiskt, så att jag vet att den funkade då när jag tog hem den. Sen har vi gått igenom motorn, lackat lite kåpor och sånt då, för att
Den är ju silver på mitten annars och kopparna är ju silver med, men det passar ju inte här så jag har lakat om lite grejer samtidigt då. Med T04E-aggregat här under så har vi wastegaten till den lilla stackaren här då. Så båda går till den. Och sen har vi byggt om gasspel och allt då till detta andra grejer. Så, och sen de här ladduppkylarna är ju till luften in. Så den kommer ju en liten lång väg bort här och från innerskärmarna kommer ju filtren då. Där inne är de som går in hit. Sen är det ju racekattar på den då. Och avgassystemet är ju inte så långt. Avgassystemet börjar ju där inne så går den bara hit. Så det är ju knappt en meter. Är det folk som har åsikter då att du har valt en tysk motor? Ja, det finns ju både och gör det. Men huvudsaken är att det är V8 dubbelturbo tycker jag. Då är jag nöjd. Men hade du byggt chassi för en Porsche-motor eller? Ja, det hade jag. Jag hade gjort chassit bak för 928-motorn, den V8. Men jag gjorde om hela chassit då till den här motorn och då byggde jag om hela bakvagnen också till en helt annan bakvagn då. Och det är också den som har suttit i ända sedan besiktningen så jag har inte gjort något med bilen sedan dess. Den har mest stått då. Varför har du tagit på alla delar till sån här då? Ja, man får beställa lite efterhand. De här från KL Racing, de här grejerna då. Och oljekylare hade jag från en annan bil liggande så satte jag dit den. De är filterförflyttare och så. Som sitter här då, som jag inte använder till den. Turbon har jag köpt nya då, och intercoolerna har jag köpt nya med. De också KL Racing då. Slangarna kommer från då 88 då. Och de här är ju Samco-slangar som jag köpt för ett annat ställe i stan här. Och sen de här klämmorna är inte optimala om man ska ladda laddtryck, men det gör inte jag i den här direkt så att de är bara för att de är snygga. Hur mycket laddar du nu? Ett halvt bar bara. Halvt bar? Ja, så det är ingenting. Så det är en liten kul maskin faktiskt. Men vad har den för prestanda då med den här motorn? Jag vet inte, jag har inte provat den fullt ut så. Tanken är inte att den här ska vara snabbast vid trafikljusen utan bara att det ska gå att köra med den och åka och tanka och köpa en glass liksom. Det är inte att jag ska vara snabbast och drifta runt på en bana utan nej, den ska hålla. För gör man det då kommer den gå sönder. Tanken är bara att åka med den här utan att behöva skruva på den. Det jobbigaste har varit att göra växelreglaget med vajrar. Det har varit jobbigast med, för det ska styra kulissen fram och så ska det matcha med 6 växlar bak plus en back. Det har varit det svåraste. Jag tycker nästan att det är svårt att spela bilen gör det. Sen har det ju ofantligt många hål i karossen överallt då, så att luft går ju igenom. Ja. Här kommer ju luftslangen då, så går den ju ner här och sen in och så tar den bort värmen på turbon. Då kommer det gå ut i gallret där bak. Det är just för att få den all värme. Då kommer det i det här gallret. Ja, det kommer i det här gallret. Ja, precis. Då kommer all värme åka ut där då. Och det här är original Ferrari F40 bakljus då, som jag beställt från England. Jag har gjort ramarna till den har jag och hela den här ramen har jag gjort med givetvis då. Och vad kostar bakljus bara till den? De kostade 5000 styck när jag köpte dem. Nej, du skojar. Jo, men det var det värt då. Nu har de gått ner lite pengar då. Nu kan man ju köpa dem kanske för 3000 styck. Eller om man hittar några billiga, jättebilliga begagnade på eBay kanske, men de är helt nya då. Ja, men 5000 kronor styck? Ja. Det är 20 000 här bak. Ja, så bilen har ju gått iväg i pengar då. Man tycker liksom att den är billig, men nej, den är inte billig. Den blir dyrt till slut. Även om man ska bygga billigt. Ja, men så 5000 kronor styck. Det är helt galet. Ja, det är alltid så otroligt dyrt. Som en bakruta kostar 56 000. Det har man inte råd med heller, så fick jag göra en bakruta då, givetvis. Och samma med sidospeglarna fram på dörrarna. Då original kostar ju 26 000. Ja, vänta nu ska jag tillbaka. Kostar en sån här ruta 56 000? Ja, så det är jättekonstiga priser. Man får försöka hitta på något istället. Ja, jag har gjort en mall först av masonit och spänt upp bara för att se liksom hur ska den se ut, hur stora hålen ska vara på den riktiga plastrutan sen som jag skär. Sen har jag kapat ur den och limmat den med speciellt lim och så för att få modellen, för den riktiga rutan gick ju inte att lösa för pengar, så att då vart det den här istället då. Det tog inte så lång tid, det var gjort på ett par timmar så att det var inget farligt liksom. Det var inga besvär att göra den. Sen är det liksom att den ska se fin ut. Jag skulle egentligen vilja göra om den för jag är inte 100 nöjd med den, men den får vara så nu så att den blir färdig någon gång känner jag. Ja, de här speglarna från Corvette C5 då. Originalet är lite mer rakt och böjt, men de här passar fruktansvärt bra. Samtidigt så ser man ju bak i dem också. Det är som är tanken, man ska kunna se utanför bilen, för bilen är ju rätt så bred, den är ju 2 meter bred. Man ser bra i dem faktiskt. Och den är väldigt, väldigt låg också. Ja, den är väldigt låg. Ja. Den är 112 cm från marken, så det är inte så mycket. Vi har ju vägt den här på racevågar, för jag vill ju ha viktfördelningen fram och bak och per hjul då, så man har den fjädrande vikten.
och även kunna väga in för fjädrarna då. Så bilen väger utan olja i motorn och bränsle borta ur tankarna och ingen person i, så väger 1082 kilo. Och det tycker jag är rätt så bra faktiskt. Ja, men för att vara en plåtbil så är det jättebra. Ja, alla tror att plåt är jättetungt, men det är inte jättetungt. Är det bara rena plåt och inte massa annat så då väger den så jättemycket. Hur tjock plåt har du använt? Det är 0,8 är det. Så den är ju 2 millimeter i botten på bilen. Det är mycket tjockare där nere då. Och det vill man ju ha så det inte händer något. Varför heter den plåt Lady för? Det var Elmia-mässan när vi hade en utställ, så var det så många som hade skyltar på sina bilar. Och tänkte jag, för att se skillnad på min bil och en riktig bil, när man tittar på nätet med och ser bilder, så är det kul att sätta dit något. Så då satt vi i plåt Lady då, att det bilen gjorde plåt och Lady är ju röd, och så då var det plåt Lady då. Jag vill vara egen med någonting, och det finns bara en F40 i hela världen som är plåt, och det är den här bilen. Och jag har valt att göra den i plåt bara för det, för att det går att göra den i plåt, man behöver inte ha plast. Sen har vi en annan fin grej som F40 har som man måste ha, det är infällt märke i karossen här då liksom. Jag har kapat ur och lagt plåt bakom då, så jag har fått en försänkning här. Sen har jag kört ur det här med en liten drämmel då, det tog några timmar, men det var det värt. Ferrari röd lär den ju vara då? Ja, den är lackad i original Ferraris röda. Vad konstigt vore det annars? Ja, det blir ju konstigt annars. Och nu är den bara lackad, för ni hade en på Elmia-mässan för många år sedan. Då bygger vi upp en 2 veckor innan, drar på färg för att se hur den ser ut. Och sen ska den få vara några år så här, så man röra på sig när man är ute och kör med den. Och det har den gjort nu, så den har blivit lite i karossen. Så nu kan man börja slipa ut den och lacka om den som den ska vara. Så man får det sista touchen då med lack med klarlack på. Och det har jag inte nu, utan jag har bara lacken då. Så tanken är att under kommande året här nu slipa ut, lacka den så den blir perfekt. Och när kan man få se den här på vägen då? Den är delvis besiktad. Den är separatbesiktad så när som på kör- och ljudprov kvar då, så att den är helt okej för att besikta om nu. Så att jag gör det sista. Det görs i 2 steg då. Ett är ju att kolla chassi och se att den ser ut som en bil. Nummer 2 är kör- och ljudprov då, och se att den funkar som en bil på vägen då. Det är det som är kvar, och sen åker man till bilprovning och registreringsbesiktare och får sina nummerplåtar då. Det ska vi göra i sommar nu. Och det är nog väldigt många som skulle vilja höra den här startad, men då säger vi, då får man vänta med det, eller hur? Ja, då får man ju se det då i vår sen. Ja, får jag komma tillbaka så får vi starta den här. För att nu är det inte väder ute heller. För att... Nej, inte riktigt. Det är lite kallt och lite snö, så att det är inte så kul att backa ut nu. Nej. Får det bli ett återbesök helt enkelt. Ja, vad trevligt. Det ser vi fram emot. Ja, det gör jag med. Ja. Vad kul. Ja, fantastiskt. Tusen tack för att du tog dig tid. Ja, tack själv för att du ville komma. Ja. Och alla andra som vill se. Ja, på återseende. Ja, hej. Tack så mycket. Hej. Hej.